Tjallsammans, det är jag, Grace Banana, med ny video. Och som ni antar sett på titeln så är vi här med AK mot SM-guld. Och det är den sista och avgörande matchen i Allsvenskan nu. Om vi vinner eller kryssar så tar vi SM-guld. Om vi torskar och Norrköping vinner så tar Norrköping SM-guld. Vi ska spela mot Kalmar. Vi får se hur det här går. Nu kommer jag snacka lite kort om vad jag tror och starta även så här. Så, ja. Okej, det är alltså Kalmar vi ska möta som är ett lag som är ganska kluriga. Jag har kollat på statistik långt bak. Jag vet, det spelar ingen roll egentligen. Det är nu som räknas liksom. Men i våras eller efter sommar nu så blev det ju 1-0 efter en straff av Henok Goitom. Så då var vi var ju bättre laget, kunde gjort fler mål. Men vi gjorde bara ett mål på straff. Och det blir ganska jämna matcher mot Kalmar under de senaste åren speciellt. Och det är ganska jämnt statistik också. Men jag tänker inte kolla så mycket på statistik. Men det är inte bra att kolla på statistik allt för mycket. Det är klart det är bra, det är klart det är fint att se liksom. Men om man kollar på Norrköpings statistik mot Häcken, om man kör på Bravida Arena de senaste 3 åren, så har de faktiskt vunnit alla. Så det är ju inte jättebra och det är väldigt jobbigt att de har det. Men jag tänker prata lite kort om nu om jag tror om den matchen. Jag ser det är väldigt svårt som att Norrköping ska ta hem alla 3 poäng. Häcken har inte torskat en enda match. Jag vet om man torskat mot Norrköping där 3 år tillbaks. Men jag har svårt att se att Häcken kommer förlora eller kryssa eller ja, förlora. Alltså att Norrköping kommer vinna. Jag är väldigt svårt att se det, men man vet aldrig med Norrköping. Hade väldigt flyt mot Örebro senare, så jag tycker inte alls de förtjänar att vinna den matchen. Samma sak med BP, förtjänar inte att vinna den. Vi har också många matcher vi inte förtjänar att vinna, men vi har fortfarande varit bättre genom året. Och jag tycker vi i slutändan är det laget som ska vinna SM-guld och så här. Men om de vinner idag vi torskar så är väl de värda det antar jag. Men det skulle vara helt sjukt om vi tappar det här. Och då kan ni förvänta er att jag kommer bli borta på YouTube ett bra tag. Efter allt hat jag kommer få om den här videon går åt helvete. Men jag tror tittarna sagt sitt om det här har gått vägen, så vi hoppas att det gör det också. Så yes. Matchen börjar om 2 timmar, så startöven har inte kommit. Men mittfältet ser ju väldigt tunt ut faktiskt, för att Ado och Olsson är avstängda. Sen har vi Sundgren som blev skadad på träning igår, läste jag. Väldigt tråkigt att höra. Men vi har fortfarande Rashidi som tar över Sundgren. Det här var jag tror vi kan starta. Vi kan ta från början också. Linnea är tillbaks nu. Tror att han kommer starta. Jag tror inte de vill köra med Budimir. Det är klart han kan bli matchhjälte och så här att ta. Ja. Skulle vara kul för han att stå och göra värsta matchen. Men jag ser fortfarande att Linnea är vårt första hans val. Och det är klart att vi ska köra med Linnea. Han har stått hela säsongen, han har inte varit skadad. Så det är klart att han ska stå. Sen backarna i för sig, då har vi alla som vi ska ha. Så det är väldigt tryggt. Jag har alltså Milosevic, Pertan och Jansson. Sen mittfältet vet jag ju inte än hur det kommer se ut. Men jag antar att det är Rashidi på högen, Sundgrens plats. Sen antar jag att jag vet inte hur det kommer att se ut. Jag hoppas att Elinossi går ner. Sen har vi Larsson, Dimitriadis, Elinossi på mitten. Dimitriadis är lite mer defensiva. Men jag vet inte, jag tror inte vi har någon annan. Vi kan slänga in Avdic också. En typisk match för han att komma in och göra mål liksom. Men jag vet inte, det känns som att det blir nog Elinossi, Larsson och Dimitriadis som jag skulle få tippa. Sen har vi alltså Lindqvist, Stefanelli och Goitom på topp. Jag tror det kommer vara så. Jag vill också se Elinossi på topp för han gör det jävligt bra när han spelar där. Men jag ser fortfarande att Elinossi är jävligt bra på mittfältet. Så jag tycker att han ska ta den platsen om jag ska vara helt ärlig. Så det är så jag tror starten kommer se ut. Och det är också så jag hoppas att det kommer se ut också. Då har vi inte jättebra bänk. Vi kan inte slänga in Stefanelli. Vi kan inte slänga in Rashid eller någon. Vi har liksom delaget. Sen tycker jag att vi har Bilal Hussein som jag också tycker jag ska få en chans att hoppa in den här matchen. Han har inte gjort någonting. Han har inte gjort någon start tror jag den här säsongen. Så det skulle vara kul att ha han från start och köra Stefanelli på bänk och Elinossi på topp. Det skulle också vara kul. Men det säkraste är nog Elinossi ner, Stefanelli Goitom. Och sen vad jag tror om matchen. Jag har inte skickat sms till någon som är med i tävlingen och så här. Och det är dock också idag det kommer avgöra. Sen längre fram kommer jag ha en summering om AIK mot SM-guld. Då kommer vi lägga in de här poängen med bästa målskytte AIK och de här också. Så vi lägger till dem poängen så får vi se vem som vinner i slutändan. Men jag har inte skickat något till något av personerna. Så jag vet inte riktigt vilka resultat de har. Men jag i alla fall är väldigt tveksam. Jag tror det kommer bli kryss den här matchen. Det känns som det är 1-1 tror jag mest på. Men jag har sagt att AIK ska vinna varje match. Eller jag har tippat att AIK vinner varje match liksom. Och det tänker jag fortsätta med och göra. Och därför kommer jag säga att vi vinner med 1-0 idag. Det känns som en sån match. Det avgörs i 60-70 där. Och det känns som 1-0.
1-0. Sen tror jag också att jag tror mest att Goitom gör mål, men jag vill också säga att Avdic kommer in och gör det, för det känns som han bara kan göra det liksom. Och sådär. Men jag kommer säga 1-0 Goitom. Satte den på derbyt och jag har satt 1-0 ganska många gånger den här säsongen. 2-3 gånger. Så det är ändå nice. Men yes, 1-0 Goitom. Och om vi vinner idag så kommer jag att lägga ut en video längre fram där jag summerar med AIKs mål och min mitts. Alltså AIK med SM-guld, jag kommer ta med premiären, alla matcher liksom går en för en så här. Så kommer jag göra som lite reportage vägen till SM-guldet, AIK mot SM-guld edition, om ni fattar. Den här serien kommer alltså vara, ja, ni får se då helt enkelt om vi vinner. Annars får ni inte se den tyvärr. Så det är jag faktiskt sjukt taggad på att göra, för då kommer jag få gå igenom alla liksom episoder, alla målen. Det kommer bli riktigt kul att redigera den också. Så det ser jag väldigt mycket fram emot, om vi ska lyckas vinna. Men om vi inte gör det, så som sagt, kommer ni inte få se den videon. Men yes. Och jag ska se den här matchen hemma hos farmor och farfar, för att pappa ska till O'Learys kolla med grabbarna. Så därför så känner jag att jag kollar hos farmor och farfar, för farfar är en otroligt fin kille att kolla fotboll med. Inte alls arg, nej. Men det ska bli kul, det kommer många dit också, många från släkten och kompisar. Så det blir jävligt nice faktiskt. Så jag vet inte riktigt hur mycket jag kommer filma där dock. Det är liksom sista matchen, vill ändå filma så mycket som möjligt för er, ha som minne och så här. Jag kommer nog också göra det om vi lyckas ta SM-guld, filma så mycket som möjligt där. Men jag får se hur jag gör det, tänker. Och jag tror jag kommer filma ganska mycket, och förhoppningsvis, om det blir så helt enkelt. Vi får se hur det blir, ni får se videon. Men nu har jag ballat på väldigt länge. Jag ska iväg och käka lunch nu med Vidar innan matchen. För matchen börjar typ om en och en halv timme, två timmar. Så yes, jag ska käka lunch med Vidar nu. Och sen så ska jag tagga till farmor och farfar. Sen ska vi ta SM-guld och fira. Så yes, det här är alltså sista AIK med SM-guld-videon för i år. Vi kommer köra nästa år, vi kommer köra så länge pallar. Så får hoppas att det blir nästa år lika bra säsong då. Men inte klart än, jag ska inte säga det. Men kom igen, nu vinner vi över Kalmar. Avsluta snyggt, 5-0 helst. Kom igen nu. Robin Jansson! Han är inte lika att hångla med! Gå på nicken! Det här är fan fenomenal, han nickar. Han kom från division 4. Han är guldhjälte. Åh gud vad skönt! Är det ens meningen att han ska nicka med? Precis, där la upp Instagram på min... Ja, men då måste vi ha två mål. Ja, då har vi tappat. Ja, vi är med om det. Men grejen är att... de har inte haft mycket Kalmar alltså. Vi två mål. Ja, han gråter så mycket. Åh, för fan. Den där veckan med polisen kom upp väldigt snabbt. Det där var bra planerat. Ja, det var bra planerat, verkligen. Kalmar, skydda Kalmar. Alltså, de är inte intresserade av att ge sig på några Kalmar-killar. Skål! Skål! Vad tycker du? Hur känns det? Ja, det är underbart. Jag fick uppleva det här en gång till. Det är underbart. Vackert. Ja. Underbart. Det var det därför man kom hem och säga, för att få uppleva något sånt här. Och jag kände ambitionen hos AIK som klubb. Och även om jag tagit och sagt om det fram på slutet, så tycker jag att det är ingen som kan klaga, vi förtjänar att vinna. Det är klart att ju äldre man blir, ju svårare blir det. Men till slut så gjorde vi det, och jag är stolt för det här. Vi har gått igenom så mycket tillsammans, så många motgångar. Jag tror inte någon av det allsvenska ska klara av. Den enda tiden har att passa, det är en charterflight. Alldeles gillar det. Jag kör den när jag dansar runt. Det här är snyggt. Fy fan, jag gråter nästan. Han får vara med och höja den. Alltså, fy fan, snyggt. Så jävla snyggt. De har haft tid på sig att förbereda.
SM-guldet som AIK har väntat i 9 år. Ja, ungefär 9 år. Jag bara säger grattis, jag kollade på hela matchen. Det var sjukt, sjuk stämning, planstormning och sånt. Jag vill också säga grattis till Mio som har lyckats nu med AIK mot FCN-guldkanalen eller serien eller vad man säger. Så nu har han äntligen gjort det han har drömt om i 2 år ungefär. Så grattis Mio, grattis AIK och grattis Grease Banana TV. Vi ses. Det här är en mäktig video. Vilken säsong det här har varit, vilka fina minnen vi har, vilka fina mål vi har gjort. Alltså den här säsongen har varit otroligt fin att ha fått uppleva och vi har filmat hela resan hit. Som jag sa i början av videon så kommer jag göra en summering med AIK om Destin Good Edition helt enkelt. Alltså med lite mål från något som AIK har gjort och sen lite klipp från AIK om Destin Good här. Så vi kommer fixa det och jag mår jävligt bra just nu och vi förtjänar här så jävla mycket. Vi har varit bra hela året och förlåt en match då förtjänar man att vinna. Så ja, fantastiskt. Ja, jag vet inte vad mer jag ska säga så det kommer en video inom kort också där vi summerar hur tabellen slutar. I AIK om Destin Guld här och sådär. Ja, jag mår jävligt bra just nu. Vill inte att den här videon ska bli allt för lång och vill gärna börja med mitt lilla projekt där. Så det, ni kommer få se dem ungefär en vecka nästa söndag kanske. Så för att tacka för den här gången helt enkelt. Och AIK om Destin Guld fortsätter helt enkelt nästa säsong. Och då kommer vi också köra AIK mot Champions League. Hur långt det kommer gå, men det känns ganska svårt att gå till Champions League nu liksom. Men man vet aldrig så här. Men ja, kommentera gärna vad ni tycker om dagens matcher. Om ni tycker att AIK förtjänar det. Ja, det borde ni göra, annars är ni ganska puckade helt enkelt. Men ja, jag tänkte vad jag ska säga. Så vårt lag idag var helt fantastiskt. Vi saknar alla våra bästa mittfältare. Larsson kommer dock in sista 20, men vi saknar hela vårt mittfält och Linnér och hela bunten. Men vi gör det så bra. Vi visar egentligen att vi har spelare på bänken som liksom inte får spela jättemycket. Men när de väl får spela så gör de det på bästa möjliga sätt. Och de firar minst lika mycket som de som har spelat varje match. Gör det så här. Jag vet inte hur jag har klippt den här videon, hur det blev där. Jag filmar ganska mycket små klipp så här. Kanske något litet collage där. Men jag vet inte hur jag gjort det. Men den här videon kommer lite senare än förväntat. För att jag vill lägga ut dem direkt när matchen är slut. Men det blir lite svårt eftersom att jag ville kolla lite på firandet och så här. Så ja, helt sjukt alltså. Men ja, jag känner att vi avslutar videon här. Och ni får gärna gilla den om ni gillar den. Prenumerera på mig om ni vill se mer av mig. Så får ni så bra. Search på dessa video. Ni kanske hör jag låter inte så glad, men jag är otroligt glad och bara utmattad liksom. Man har varit stressad hela jävla veckan och bara tänkt på alla möjliga scenarion om hur det ska gå om vi tar. Om Norrköping vinner så kommer vi att förlora sådana här grejer. Men nu har vi vårt 12:e SM-guld. Vi jagade i kapp Malmö, om några år är vi där. Så det är bara att fortsätta kämpa dit. Och nu har vi ett till. Och ja, Nisse får vi lyfta pokalen. Det är magiskt alltså, ni, ja, fan. Nej, men som sagt, tack för att ni håller. Ha det så jävla bra, så här ser vi inom kort. Hej då.